kväll och välkomna med till Vem var när? Ja, man kan väl säga att det här landets nyaste och minst sportiga frågesport. Mitt namn är Sonja Kallasari och ikväll har jag bland annat bjudit in en man som har gett den finlandssvenska humorgruppen Kai sin vokal. Välkommen, Axel Åhman. Ja, tack. Och med Axel sitter Vasas gåva till den finska film- och teaterscenen, skådespelaren och Vem var när lagkaptenen Pekka Strang. Välkommen. Tack. Axel och Pekka får starkt motstånd av en annan skådespelare, nämligen Sonja Alfors som är en del av teatergruppen Blaue Frau. Hjärtligt välkommen. Och av vår andra ständiga lagkapten Janne Grönros som paradoxalt nog för tillfället jobbar med morgon-tv på Aftonbladet. Gör det? Ja. Hur snabba flygerna är. Välkommen. Och i det här programmet så börjar vi ju alltid med att gissa våra gästers födelseår. Och vi börjar med att gissa din, eller be dem gissa din. På basen av de här bilderna, vad tror ni? Ja, finner. När kom de in i bilden liksom? Och vad har ett... Alltså, är det där ett barn i ett provrör? Ja, jag är ganska skarp. Ja. Den här tredje? Har du en aning? Tredje måste vara Sex Pistols. Alltså. Ja, jag tänker på dem jag också. Alltså Johnny Rotten som står och sjunger. Och provrörsbefruktningen måste ju ha kommit då. Ja. Och det där, men det att de där barnen redan har kläder på sig när man, så det gör det hela lite mer liksom high-tech. Ja, det Och är så, kanske där finner kommer in då. ja, med de snabba flygen. Ja, och det är helt klart på väg att lyfta, men varför lyfter det just då? Och sen är frågan att är det året då när Sex Pistols blev förbjudna i Finland eller året när de började? Mycket bra. Får jag säga en sak? Alltså det här är kanske alltid framtiden. Alltså, för det verkar ju ganska så här futuristiskt med liksom påklädda provrörsbefruktade barn och snabbflyg. Så det här är bara så här lite tips till er. Okej. Inte ännu Alltså, 2030? Ja, kanske det. Ja. Nu närmar Då har de återuppväckt punken. Okej. Och om ni är ett årtal som är innan denna dag? Då kör vi på 1982. 1982. Det är lite ditåt. Sonja är alltså född 1978, samma år som Finlands första plankapning inträffade. Världens första provrörsbarn, Louise Brown, föddes och precis som Pekka sa så nekades Sex Pistols en spelning i Finland för att bandet representerar multinationell skräpkultur, ett våldsmode som är skadligt för ungdomen, bland andra orsaker. Och så är det Jannes och Sonjas tur att gissa sig fram till Axels födelseår. Som vi ser på den där Axels övre läpp så är han ganska ung. Och hans pappa är ju här på bild. Eller din framtid, Axel. Visst liknar det lite? Ja, okej. Jag hoppar på det tåget. Tack. För jag tittar först att är det Leonard Cohen? Det är inte Leonard Cohen. Men det skulle kunna kanske vara Zappa, va? Ja, Ja. jag tror det. Och så är det där internet. Mm. Det finns. Så lät modem. Ja, soundtrack of my childhood. Det var till det du gjordes. Och så har vi alltså Brexit eller EU. Det är någon det, men jag tror inte på Brexit. Nej. Faktiskt. Inte Det är så. en vild gissning, men jag vet Men inte. EU, så alltså tidigt 90-tal. Ja, det är det. Axel, tycker du mellan 3 eller 4? Ni Kai, 3. 93. Det är Ja. 3. Det är helt rätt. Då får vi poäng, va? Ja, Axel är född 93, samma år som Finland blev uppkopplat till nätet. Frank Zappa avlider och fördraget om Europeiska unionen, även känt som Maastricht-avtalet, trädde i kraft. Minns ni när ni surfade första gången på nätet? Man hatar sina syskon mycket då, kommer jag ihåg. För att man har just på att ladda den där ena bilden och sen så lyfte hon på luren och så var det sådär, stå nära att få se den där fotbollsspelaren. Man ska ju faktiskt vänta att den laddas upp. Det hade jag glömt bort. Ja, det tickar sakta på. Men just det här med telefonen, det minns jag jättetydligt också. Att det var som en konflikt alltid där. Vem ska någon ringa ett viktigt samtal eller så ska jag... Alltså jag minns inte ens vad man har varit på. Vad fanns på internet då man började vara där alltså? Det fanns inte så mycket, men jag tycker det var fantastiskt att man måste kolla att om man skulle ringa ett viktigt
samtal. men- Det är så att, Okej, har någon något viktiga samtal? Jo, jag har det. Om man jämför med nu när man bara liksom knäpper iväg. Att jag ska bara ta det här, jag ska bara ringa viktiga samtal. Ja, eller vänta någon, ska någon ringa? Ska Fammo ringa till oss nu? Så måste vi vara anträffbara. Jag kommer ihåg när jag fick min första mail när jag började på Teaterhögskolan. Jag tror att jag var nog sådär old school att jag liksom var inte så intresserad av internet. Jag var så att det där är en sån här modefluga, det kommer att försvinna, så att det är bäst att hålla de här telefonerna liksom med de här sifferplattorna. slabba@hotmail.com. Sonja KKK@hotmail.com. Och den fick du välja själv. För Sonja K var upptaget, Sonja KK var upptaget. Så tänkte jag, Sonja KKK. Har du fått mycket mejl från sydstaterna? Vi håller nu på att gruppera oss. Ja. Att läsa sina såna första mejl, hur de var. Var det mera sådana som liksom brev eller var det mera sådär? Eller hur liksom, jag undrar, jag kommer ihåg att jag har printat ut några av de där, mina absolut första. Jag var våldsamt kär i en australiensiska som jag aldrig har träffat, kommer jag ihåg. Men att min mejlare kom hem från och så skrev jag hur mycket jag älskar henne och saknar henne. Men svarade hon? Nej, hon hette Rihanna, jag trodde länge hon hette Big Pond, men sen så fick jag höra att det är en tv-operatör i Italien. Janne Sonera här. Liksom. Okej, vi går vidare och nu ska vi tävla med bildgåtor. Och här har vi 3 gåtfulla bilder som döljer någonting från 1972. Vad är det vi söker då? Det är Janne och Sonja som får börja. Aj, Wow! Yes! 72. Nå, vad är det vi ser? Tåg? Ja, så är det någon slags heterosexuell relation. Det är Tolkar jag det som? definitivt, och jätte framgångsrika ser de ut. Ja, Vad de ska- reser i första klass. Det är sant. Så är det någon slags så här fistbump på gång där. Alltså vad var det för årtal? 1972. 72, okej jag var inte född då. Nej, inte jag heller. Så det där... Så det är inte om oss. Nej, det handlar inte om dig, det handlar inte om mig. Okej, vi står uteslutning. Och sen handlar det inte om det där hockey. Nej, Eller? det Var troligtvis handlar om? inte. Men där finns en kanal. Ja, Visst. ja, oklart vilken. eh, Och 2 båtar är där ju och så har vi också. on-off. Det Ja. kan ju handla om förhållande också. Ja, on-off. Det är lite som på Tinder. Jag går in, jag går ut, jag går in. Alltså det här är ja. Vill ni ge något svar innan jag är över eller fundera vidare? Om vi nu hoppar bort från det här liksom, relationssnacket så kan det ju också bara vara att det är antingen någon väg som har stängts eller öppnats. Vi säger att man öppnar en kanal. Ja. Men vi säger inte vilken. Herregud, man får så mycket hjälp så man blir sådär att Ja, det är alltså... det blir ju ingen tävling det här för att det där, ja, Ja. On-off, vi vet någonting av. någonting är av. Ja, eller det är också, Vi har ett tåg, troligen tåget som står still. Ja. Det säger jag av erfarenhet främst. eller så springer han jäkligt snabbt den där. Jo, nej men det där är ju propagandabild från VR, tänker jag mig. Att sådär att det gör inget att vi står stilla. Kanske träffar kärleken i ditt liv. Så, de har ju inte ens fönster som går att öppna längre. Jag tror det är propaganda. Var kanalen kommer in har jag ingen aning om. Jag ger en ledtråd. Det var frågan om ett blött öde. 1972. Har ni? Jag börjar fundera, alltså 72, alltså när öppnade det här tåget mellan alltså från London Ja, där över kanalen? ja. Men Sa du över kanalen? no, jo, jag sa Då är det ett blött öde. Alltså hur ska jag ta Det är ett blött öde. jättebra stämning här nu. Vissa högstadiemobbarna. Ja. Tack ska ni ha! Vilka pratar? Nu vill jag prata med mig. Nej, men jag tar över det här kanalen mellan, alltså engelska kanalen där mellan England och Frankrike, den öppnas. Ska vi köpa det? Ja. Jag tycker det känns logiskt. Det är inte riktigt så. Jag kan ge en till ledtråd och kan säga att det handlar om någonting som har hänt i USA. Jaha. Ja, varsågod. Nej, du får ta den. Nej, jag är inte säker. Jag bara tänker Watergate med den här sista bilden. Men vad... Ja, helt klart. Alltså, man... Nick
Watergate, första klassen, man tackar Ja. Seragö och där slår man en kanal emellan och fördämningarna bräcks och vad heter det, allt är ute, han måste lämna, hoppar på sin helikopter och säger thank you America. Just det. Så svaret är alltså Watergate. Richard Nixon avgår från sitt ämbete på grund av 1972 Watergate-skandalen. Okej, det var snyggt. Här ser ni Nixon, tåget avgår och så sluss, det vill säga Watergate. Nixon, jag var Det är sådär, vänt, var? Men nu fattar jag, Nixon. Okej. Så en poäng till. Ja, lätt. Ja. Vi går vidare till följande år. 1996, någonting som vi kan relatera till. Vi pustar ut alla och då ger jag över till Sonja och Janne. Men hördu, nu är vi inne då på millhistorier, det vill vi alla höra. Det är verkligen right. Det här är verkligen mina det där ämnen. Jo, jag älskar dem. Alla historier Jag där. älskar dem Det verkligen. är det bästa. Alltså 1996, Ja, det kan ju inte vara så enkelt att kvinnor fick göra. att de fick... Ja, hon ser ut att rycka in precis, för det var... Verkligen. För hon har den här minen som man har när man kommer dit och är sådär att nej, vad har jag gjort? Sen vet jag, det här är väl Helsingfors. Det är det ju. Men Nylandsbrigad 1996. Är det någon... Vet du vad, vi gör som de brukar göra. Vi ger åt dem och så tar vi den. Sen Just ja, det. vi kör så. Ja. Okej, men här kommer svaret. Ja, Nylandsbrigad. Lite ångest får man direkt. Du har varit där? Ja, jag var där, ja. Men å andra sidan, jag var redaktör för fanbäraren där och jag konstaterar att jag tror jag kommer aldrig ha så lugnt och skönt i hela mitt liv som under den tiden. Ja. Jag är ju född och uppvuxen i Dragsvik, 500 meter från den där skylten ungefär. Det var inte så kämpigt, mamma lagade mat varje kväll. Så att jag håller med, aldrig haft så lugnt. Hur ofta utkommer fanbäraren? Det är typ 4 gånger i året. Ja, jag var där i 8 månader. Ja. Fantastiskt. Ja. Vad skulle det kunna handla om? Men 1996? den andra bilden den tagen från Hotel Torni, det vet jag för jag har städat Hotel Tornis ateljé bara under studietiden och den där byn har jag sett många gånger och den ryska kontrollkommissionen den bodde där på Hotel Torni under en viss tid och det finns faktiskt en historia att det där Amos Andersson brukar locka med sig officerare från den här hem till sig. Han bodde där bredvid. Ja. Smaskigt skvaller här. Vilket skumt! Någonting ni kan skriva i tidningen kanske. Faktiskt. Men det där Nylandsbrigad och sen, jag vet inte, alltså är det där nu bara en vy över en stad och sen den här interrailaren här på slutet. Ja. Jag antar att det är så där man ser ut när man åker på sin första interrail. Ja, Jag vet inte varför. alltså både som lite missnöjd, inget blev som hon tänkt sig. Den där jeansvästen skulle hon också bara släng. Hon skulle inte ha köpt den på den där marknaden i Paris. Och ser så beskyllande på fotografen. Ja, måste ta ett foto. Ja. Jag är så trött på det här jeansvästen. Jag köpte i Paris. Ja, så åt ju en härskenost i Milano. Alltså, men Sambandet mellan de här, det är ju, Kan vara vad som det är ju helst. alltså året var 1996. Jag kan säga, det handlar om ett verk. Ett verk som okej. kom ut 1996. just det. Just det! Just det. Så varsågoda. Ett verk som kom ut 1996. Vad kallas Nylandsbrigad också för? Drakarna över Helsingfors. Ja! Kan det vara? Vänt lite. Ja. Drakar, Helsingfors. Men hon är överallt, I just over. Men nej, inte kom den ut 96. Jo, den kom. Jag kan inte komma på något Nej, annat vi säger bättre. det. Ja, men vi kör. Vi kör på den. Drakarna över Helsingfors. Ja, det är rätt svar. Hej! Men vår taktik fungerar! Ja, vi är dem det där så får vi det. Och nu ser ni att kvinnan där har en väst på sig. Och hon står på en ö. Västö. Vi var inne på det där med väst. Vi var inne på det där med väst. Ja, faktiskt. Ja, alltså, Vi spelar totalt ut Men Pekka, vilken var bättre, boken eller filmen? filmen. Nej, boken var bättre. Ja. Och filmen var bra också. Boken var bättre, eller så filmen. Jag vet inte riktigt vilken det var. Ja, jag läste ju aldrig boken innan jag gjorde filmen. Okej. Men kanske... Ja, som den här på modelektionen som recenserar en bok utan att ha läst den. Vem är det som är mobbaren?
svaret är alltså Drakarna över Helsingfors. Bra jobbat. Drakan, Och vem eller var på det? Dragsvik, Helsingfors, en by på Helsingfors och en väst som inte själv är Stö. Dessutom står hon ju på en ö. Ja, alltså Har det vi är fått väldigt veta? otydligt, måste jag säga. Men det är nu bara så att det är så. Det skulle kunna... Vad avslöjar ön? Ja. Det är där riktigt uppe nu. Titta. Bakom berget. Där är Så går vi vidare. För tillfället är det jämnt och vi fortsätter i musikvärlden. Pekka och Axel kommer att läsa upp en låttext på svenska och Janne och Sonja ska gissa fram vilken låt det är frågan om. Grejen är den att vi har inte bara kört den en gång genom ett översättningsprogram utan minst 3 gånger. Från originalspråk till finska, kanske via ryska eller indiska och sen tillbaka till svenska. Och sjunger ni den i originaltappning får ni dessutom ett extra poäng. Varsågod. All right. Ja, det där. Jag tror vi ska slänga på ett, vad heter det? Jo. Ett litet, vad heter det? Vi sätter en till för att Ja. vi har ju båda rötter i Österbotten. Så, Jo, det här är ju lite för lätt det egentligen. så här. Ja. Så det där. Så hela. Om du börjar så är det 2 sist. Kör. Jag kommer bara att ta mer benägenhet att hålla sig bort från det. Det finns ingenting inte 100 eller fler personer kan hålla så långt. Jag ska välsigna en nederbörd över Afrika. Det kommer att ta lite tid att göra att vi inte. Hur går det? It's gonna take much to get me away from you. There's nothing wrong with getting away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. En poäng. Det är lite lättare att ta till lite sån här infödingsspråk. Får man inte säga inföding numera? Ja, jag tror det är helt Ja, okej. okej, det sa jag. Nog där. Vilket år kom låten ut? Toto spelar ju Ekenäs i somras, så då har nog liksom en karriär börjat sådär. Från alla fullsatta stadions i världen. Nu är de på Stallersparken i Ekenäs eller vad det är. Men det är mer än du eller jag. Nu ska jag vara noga. Jag har nog gått och sjungit i Stallersparken också. Är det så? Det är ingen betalade för att komma dit och jag var ensam och det var 4 på natten. Men i alla fall. Jag tror att kan det vara något så här liksom att de hatar sig mitt födelse? Ja, det tror Kan jag. det vara 78? Ja, alltså, det kan ju vara lika gärna något annat. Jag väntar, du ska säga det igen. Så jag skulle säga det fel. Så, 78. Just det. Rätt svar är 1982. Det var det jag skulle ha sagt. Vad jag ska säga. Ja, 82. Har ni någonsin besökt ett afrikanskt land? Min morfar är född i Kongo. Hej, berätta vad gjorde han i Kongo? Det var hans min morfars far, vad heter det, grundade en isfabrik i Kongo. Och det där... Vad ska jag säga? Det är Kongo alldeles som från Jakobstad. Ja. Och det där... så han jobbar för kung Leopold. Och det, som var kanske det grymmaste av de här Verkligen. alla imperialisterna. Ja. Trevlig chef. Vad heter det? Ja, min det där morfars mor, så hon, efter att min morfars far dog, så hon fick länge ännu, vad heter det, pension av belgiska staten och av kung, för att hon hade jobbat för kung Leopold. Så att det där, ja, men vi kapade sen de släkten. Ja. Nej men det var det. Ja. Det var oväntat. Timmer. Men ingen av er har besökt Afrika? Jag har varit i Egypten också med familjen. Millennieskifte. Då vi ville göra något speciellt så jag stod i Röda havet, alltså på hotellstranden i Röda havet när det, så att jag alltid skulle kunna berätta det. För att någon tyckte det var en bra story, men som ni märker så är det inte. Okej. Stå i Röda havet. Jag var med skidbackan i Vörå. Där man skrivit 2000 med facklor. Jag tänkte bara bäst. Redan det. Ja, det också. Det var bara jag. Okej. Tyst resten av livet. Leopold-historien är ju helt... Det var otroligt. Vi går vidare så att det är er tur att uppträda och ni får is. Okej. Det som brukar vara jätteomtyckt av andra laget om man lägger på fel melodi Okej. när man läser. Eller tänk om jag skulle köra nu någon så här Hesa-slang. Hej, kör! Nej, jag gör det verkligen. Du kör bara jättemycket vokaler. Okej. Vad ska du göra? Ja, det är jag är välkommen. Det är lite fel tonat. Ja, sorry. Om att slaget. ta mystiska kaka.
Kanske för att ta bort potatis. Om att kära pottor så ta en bit te. Wow, det är liksom LSD-feeling. Det är liksom sådär Alice i Underland. Ja, det är djupt ner i kaninhålet. Ja, verkligen. Men att det var någonting om att komma, alltså det enda som jag kom att tänka på var liksom Guns N' Roses. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Liksom pretty. Ja. Men det där, det var det inte. Så det där, den eller sen den här 50 cents candy shop. Så det där, det är vårt svar. Take me to the candy shop. Okej, ja nu. Nej, det låter inte Axel alls bekant. Nej. Alltså det där... Någon sång om kakor. Ja, alltså jag har en sång om kakor faktiskt. Sjung den. Ja, Up My Sleeve. Skriv den. Ja, men gör det. Men patusarna kakor. Ja. Men jag tyckte, jag förstår inte. Men Men det enda hur låten låter var den om då? kakor. Hur låter det? Hur den låter? Ja. Patuta. Hur? Alltså vad har ni kört den här genom? Är inte lite svårt redan sådär från början att översätta den via maskin? Alltså jag tänkte nog på den här sista strofen Ja. var riktigt sådär att kan det vara den? Men jag får inget annat. Ja, men vet du vad? Du sjöng den så vi tog 2 poäng. Nu är det ju lätt om man själv har skrivit något. Ja, man skulle tro Ja, känner man in skulle sina vilja ta egna den låtar. tidigare. Det var ju tur att det inte kom någon låt som jag har skrivit. Men den har alltså översatts 3 gånger. Ja. Från ett språk till ett annat, till ett annat, till ett annat. Ja. Och sen tillbaka till svenska. Okej, Och alltså, däremellan var det en natt mellan fredag och söndag. Det var mycket sprit. ja. Nåja, men ni kan man ju hem det här. Nu går vi vidare och ställningen är för tillfället jämnt. Och nu är det dags för lite allmänbildning i racerfart. Det är alltså dags för årtalsalias. Och Janne ska förklara 5 ord åt Sonja från 1982 och förstås så utan att använda de här orden eller delar av dem. Ni har 1 minut på er. Från Varsågoda. 1992. 1982 sa jag väl. 82. Okej, bra. Nej, jag bara kolla. Jag lyssnar inte för jag börjar sadla om redan. Är du med? Okej, när börjar klockan? Nu. Det här har Wayne Gretzky på huvudet. Hjälm, Och Finlands alla bestämmelser finns i en bok som Finlands lag, Yes och de två ihop blir, laghjälm, ja ungefär, andra vägen. hjälmlag, Yes, Elvis Presley är härifrån. Graceland, Yes, det här är utanför Argentina, det som britterna var försökt att, det är britternas Påsköarna, nej Falklandsöarna, Yes, och det här är han som vill ringa hem den där alien. E.T. Yes, och det här är presidenten som spelar volleyboll som dog just. För Ahtisaari och för... Mauno Koivisto, Yes! Wow! Fulla poäng! Jag tror varken andades eller blinkade. Det var... 1982 så väljs Mauno Koivisto till president. Filmen E.T. har premiär. Falklandsöarna invaderas av Argentina. Graceland, Elvis Presleys hem, öppnas för allmänheten och hjälmlag införs för motorcyklister och mopedister. Och då byter vi lag. Pekka, nu är det din tur att förklara åt Axel. 5 ord från året 2001. All right. 2001, det var ett fint. Jag gick i 1 eller 2. Ja, då. Ja, och du stod i Vöråbacken just innan. Ja. Ja, här kör vi. Okej. Ja. Tiden börjar nu. Man brukar säga att det här är inte fysik. Det är det första. Det är järn. Järn. Det blir lite, något som rimmar på Ja. järn. Va? Något som rimmar på järn. Som Järnfysik, alltså va? nej, men vi tar så här. Om den där brinner upp så det hände i Tjernobyl. Känner du till Ja, kärnkraftsolycka va? Ja, det där första är rätt och sen vad heter den där själva, liksom, där var det hände? Kärnfysik. Den där, när den reagerar. Kärnreaktor. Oh yeah, you got it. Och sen här inne har man ett organ som, och när det brinner så heter det, du vet, när den går sönder, du vet organ. Ja, men vad brinner vad? Okej, det där, vet du vad? Struntar i det där. Det är ju jobbigt bara att hålla på det här sättet. Hör du den där Tolkiens kändaste verk? Sagan om ringen. Där satt det. Och det där, det som alltid slår upp på nu om man vill ha... Google. Jo, men den här andra som låtsas vara lite Yahoo. mer... Nej, utan som låtsas Bing. vara... Va? Nej, den här som låtsas vara, vad heter det, som man kan kopiera artiklar ifrån.
som inte media utan... Wikipedia. No, där satt det. Och det här sätter man in för att de i Lahti så när det blev fast för doping så satt in det här. Hem och häst. Ja, och sen hade vi den där ena ännu här som vad heter det? Ja, den här var lite jobbig. Alltså, den börjar på de 2 första bokstäverna är samma som i mjölk. Okej, nu tog tiden slut. Mjölk, det, ja. Ska jag sagt... Där fick ni några poäng ändå. Nu fick vi ganska många. Ja. Nej, jag tyckte du jobbade bra. 4 poäng. Tack, du jobbar Ja, också. sådär. 2001 så dopade finska skidlandslaget sig med Hem och häst. Wikipedia-projektet inleds och första sagan om ringen-filmen har premiär. Flera kuvert med mjältbrand skapar panik i USA och krävde 5 dödsoffer. Och stadsfullmäktige Lovisa godkänner byggande av en kärnreaktor. 2001, året för er. Vad hände då? Du sa att det var bra år, Pekka. Jag gick ut Teaterhögskolan. Jag också. Ja. Jag fick se Sagan om ringen om mamma var med. Ja, hon var med första hälften. Okej. Sen var hon på något möte så ringde vi och gnällde till oss att vi skulle få se slutet också. Okej, men nu har vi bara sista delen av programmet kvar. Så har det blivit dags att utse kvällens vinnare och sista frågan avgör vem som vinner och priset är alltså då årets julklapp från 2001. Eftersom det är Pekka och Axel som leder så får ni svara först och första ledtråden är ett julklappsrim som har med just denna årets julklapp att göra. Ska du fixa och dona, gör det med stil. Det här är en synonym till smärta textil. Wow. Ska du fixa? Ja, som... Smärta. Alltså första jag tänkte på var ju som spikmatta, men det var ju långt senare. Det är enda textil och smärta jag tänker. Men vad har vi som något liknande dumt? Liksom sandpapper. Sån där ryggkliar. Ryggkliar? Ja, men kan det ha varit det? För det var popsägare i något skede. Ja, men också... Jag tycker den här ryggkliaren är den närmaste. Alltså, det blir inte bättre än det. Nej. Ryggkliare. Vi är över till Janne och Sonja. Det är vårt lag. Ja, just det. Men alltså, vad rimmar? kan du Kan vi säga få den det? i mig? Ja. Ska du fixa och dona, gör det med stil. Det här är en synonym till smärttextil. Något tyg. Smaltyg. Som jag... Verktyg! Verktyg är rätt. Ni fattar hur jag tänker. Alltså, Alltså det är Ni så fattar hur jag jobbigt! tänker. Varje gång vi börjar säga så får de det. Oj. Gratulerar! Ja. Vi tänker sura. Då tycker vi far hem och så gör vi något vettigt under dagen. Och synonym till smärta textil är ju verktyg. Och verktyg var årets julklapp 2001. Och gratulerar. Och tack för att ni var här. Grattis. Och vi är tillbaka igen om en vecka med ett till avsnitt.